Hej och välkomna ska ni vara till Frihetsnytt. Idag ska vi prata om visselblåsare. Och med mig här i studion idag har jag Conny Andersson. Tack. Före detta polis. Du är spårare. Du är sökare. Och du är också författare till boken En svensk indian. Ja. Idag ska vi prata om vad en visselblåsare är för någonting. Och vad man kan bli utsatt för om man berättar sanningen. Vilket visselblåsare faktiskt gör. Och sen ska vi berätta lite om de olika stegen som makten, globalisterna eller vad det nu är för människor, du nämner media där, använder sig av för att krossa någon som berättar sanningen. Och framförallt hur viktig roll visselblåsarna har för mänskligheten, för att sanningen ska få fäste och för att krossa lögnen. Ja. Men låt oss lite kort börja med det här viktiga ämnet genom en fråga. Och det är väl den självklara frågan, vad är en visselblåsare? Om du skulle beskriva det kort. Ja, namnet visselblåsare behöver man ju förstå vad det handlar om. Och det kommer från de engelska poliserna, bobbies, som då har en visselblåsare, en visselpipa. Mm. Och när de ser brott, fara och annat så blåser de i det för att rapportera, att varna för ett brott sker, en fara sker, ett missförhållande sker. Mm. Så den liksom symbolen tar man då in i den här världen av att faktiskt rapportera om missförhållanden. Jag tänker, jag ser framför mig i förr i tiden när man såg en fara som nalkades flocken. Då hade man någon som tände den här facklan för att varna, eller någon som skrek, eller någon som på något sätt signalerade att nu är det en fara. Ja. Att den moderna visselblåsaren, han har under lång tid försökt att varna oss, exempelvis för mångkulturen eller invandringens negativa konsekvenser när den har varit i den stora skalan. Eller det här med vaccinet, eller med många andra viktiga frågor, så är det de som först har varit ute. Ja, och där ser du en skyldighet att varna. Om vi är en grupp människor och jag ser en fara och jag håller tyst. Och den här faran kommer drabba hela gruppen. Då kommer hela gruppen säga, Conny, varför varnar du inte? Du såg ju att det här var på väg att hända. Mm. Så det är alltså moralisk skyldighet bland goda människor att man ska varna. Kan man säga lite så här att en visselblåsare, det är lite som att det är den rollen, en av de roller man har på något sätt fått givet sen födseln att ha här på jorden. Att varna när det händer någonting, när man ser det. Att man kanske har det är en moralisk skyldighet, ja, som du säger. Om du inte varnar, om jag inte varnar, om du ska gå ner i ett hål här. Eller någonting annat farligt, trafik, en bil håller på att köra på dig. Vad är jag för människa? Mm. Du kan ju lita på mig om jag låter dig bli skadad. Mm. Så det är en djupt mänsklig och självklar roll. För vissa då kanske, för du nämner ju några riktigt stora visselblåsare som Snowden och liknande. Yeah, som faktiskt har gjort en enorm, Assange inte minst, som har gjort en enormt stor insats för mänskligheten genom att berätta om det som makten, globalisterna försökte dölja. Yeah. Men jag tänkte ta en annan sak, och det är att du säger att det här samhället har tagits över utav, inte samhället kanske bara, utan hela världen har tagits över utav lögnen om slaveriet. Ja. Kan du berätta lite, vad menar du med det? Framförallt det sista, det har tagits över av slaveriet. Ja, alltså lögnen har blivit det rådande system över hela jorden. För det har varit nämligen lönsamt. För håller du tyst och låter lögnen, det korrupta, det kriminella få verka, så får du belöning. Mm. Och om du inte håller med det rådande styret som ljuger, då blir du alltså emot dem. Så lögnen är livrädd för sanningen. Kan man säga så här att förut så var de som satt längst upp, det var människor som stod för sanning och var hedliga, ärliga människor. Men idag har vi bytt ut dem, eller de som har hamnat i toppen är lögnare, kriminella, som har dessutom kopplingar till kriminella klaner och grupper och kriminella mafiosos helt enkelt. Ja, i början så valde vi vår ledare i små flockar, små grupper, små hövdingarna blev ju den som vi blev valda. Och så länge de höll den här sanningen och verkligen skyddade oss, då fick de vara kvar, annars så avsatte vi dem. Idag är det ju helt annat. Idag är det ett helt annat system av djupstat som har korrumperat och tagit till makt. Det är infiltrerat. Det är en kupp som har skett. Du säger ju det tidigt här i den här filmen som jag verkligen rekommenderar er att titta på. Vi lägger upp den här i texten.
Du säger att du valde polisyrket tidigt för att det var ett kall för dig. Yeah. Du ville ha den här snuten som på något sätt kämpade mot lögnen. Kan du kort berätta om det? Alltså, polisyrket blev självklart för mig för att polisens uppgift är ju att vara visselblåsare. Det vill säga rapportera, ingripa, utreda missförhållande, det vill säga brott. Och när jag valde det så var det ju en drivkraft jag hade sedan jag var liten. För att när jag var liten så såg jag att vi levde i en värld i lögn. Och jag stod inte ut med lögnen. För mig var det var oacceptabelt att leva i lögn. Och lögnen gör oss att vi kommer i slaveri. Att vi har blivit rädda för sanningen. Det är mycket rädslor runt i samhället som på något sätt syr oss mer än positiva känslor. Yeah. Exakt. Det är verkligen sant. Om vi går till det här med begreppet sanning. Det är ju, ibland kan ju det också vara ett relativt begrepp, vill jag framhålla här. Yeah. Men oftast då finns det absolut sanning. Men om vi tittar på sanningen. Du pratar ju mycket om hur viktigt det är med sanningen. Inte bara i din fantastiska bok. Mm. Som jag rekommenderar er läsare faktiskt att läsa. Den är jättebra. Den är inte lång. Den är lagom lång. Men den är jättebra. Men du pratar om det här begreppet sanning. Mm. Varför är det så viktigt att sanningen är det som råder i för att få ett fungerande samhälle, en fungerande värld? Ja, samhälle handlar om att vi ska hålla oss samman. Att bygga relationer, bygga förtroende, bygga kommunikation, bygga framtid. Och för att det ska kunna utvecklas så måste sanningen råda. Det vill säga att vi måste vara varandra läsbara. Jag ska kunna veta vem du är, Torben. Du ska kunna veta vem Conny är innan och utan. Så jag är läsbar för du kan lita på mig. Sanning kommer av ordet, latinska ordet sum, som betyder jag är. Alltså jag är sanning. Är jag sann så kan jag också förstå vad sanning är. Skulle man inte kunna göra en ännu så att säga tydligare liknelse för att visa hur viktigt sanningen är genom att ta relationen mellan mannen och kvinnan? Vem skulle säga att sanningen inte var viktig i ett förhållande mellan en man och en kvinna? Vem skulle säga att en relation kan hålla i längden om man lögnen är det som är det centrala? Yeah. Det är så länge sanningen finns där, ärligheten, som relationen har möjligheten att blomma ut och vara länge. Jajamän. Och det är ju samma sak naturligtvis i ett samhälle. Yeah. Det måste vara sanningen som är grunden. Och får jag lägga till en sak där? Min Herre, min Gud, Jesus Kristus, han kom till jorden för sanningens skull. Oftast reflekteras ju Jesus kring kärlek. Men det som är mest centralt som Jesus pratar om, det är sanningen. Alltså jag är vägen, sanningen och livet. Och han sa också när han går upp till Jesus så sa han det så här, i mitt ställe ska jag skicka sanningens ande. Så sanningen är hela tiden det centrala begreppet. Och han sa också att sanningen ska göra dig fri. Mm. Så det är det som är otroligt centralt. Det som är centralt. En sak som jag tänker på. Du nämner ju här i filmen att många visselblåsare, många som berättar sanningen, de blir väldigt ensamma. Kan du kort berätta om varför är det så? Det är för att de blir isolerade. De blir förlöjligade. Och de blev misskrediterade. För att de blir fara. För sanningens kraft är så pass stor i en värld av lögn. Så därför separeras de. Men har det inte heller mycket att göra med det här med flocken? För jag tänker i alla år när jag har nämnt invandringen och dess negativa konsekvenser för samhället. Mm. Då har många tagit direkt avstånd från mig och mina åsikter. Och idag står självaste Magdalena Andersson och säger vi är för en restriktiv invandringspolitik. Mm. Vi är för ett paradigmskifte. Det är Moderaterna och regeringen som vill ha den här extrema invandringspolitiken och man står bara och häpnar undan. Mm. Vad är det här för hyckleri? Men att det i grund och botten inte handlar kanske om hyckleri utan handlar om att flocken vänder, de byter riktning. De ljuger skulle jag säga. Men att de byter riktning också för att det är liksom man vill inte vara utanför flocken. Det är det värsta som kan hända en människa när man hamnar utanför flocken. Mm. Man byter till och med åsikt ibland fast man inte egentligen gör det men man gör det med munnens bekännelse som inte kommer från hjärtat. Jag tror ju att de ljuger. Tyvärr har vi politiker då som ljuger hela tiden och det kan vi bevisa gång på gång på gång genom att titta tillbaka till historien. Mm. Och därför så har de heller inte så mycket förtroende från folket. Nej. För en politiker som ljuger har ingen förtroende. Nej. Mm. Du avslöjar i den här filmen som är då filmad från Bok- och mediamässan nu i september. Mm. Och som, när jag tittade på den så bara, wow, vilken film, vad bra den var.
den här måste, jag måste ringa till Conny och intervjua honom kring det här. För så bra var den, och du har fått ganska många visningar på den också. Mm. Många tusen. Mm. Men där tar du upp de stegen, kan man säga, som globalisterna eller journalisterna eller makt, någon som har makten använder sig av för att bekämpa en visselblåsare. Och du har själv blivit utsatt för det här. Skulle du lite kort kunna berätta om de här olika stegen? Mm. Inte i detalj, för det kan ni se på filmen. Mm. Men i detalj, vilka stora steg är det som de använder sig av när du försöker att lyfta fram sanningen? Berätta exempelvis om covid eller invandring eller vad det nu kan vara som de vill undanhålla. Första tydliga steget är att du blir karaktärsmördad. Du blir förlöjligad. Du blir, det sprids lögner om dig. Det är det första steget. Nästa steg är att du blir anmäld. Du blir uthängd i ett mediedrev. Mm. Då ökar trycket och omfånget blir mycket större och du börjar bli mer och mer isolerad. Mm. Och den tredje delen, det är att du blir hotad. Det kommer allt större hot. Våld kanske? Eller? Hot, sen, ja, oja. Hot om våld kommer, men det blir också hot och du blir anmäld. Det drivs till olika former av processer. Och den sista är själva dödandet, våldet. Det vill säga att du blir ekonomiskt dödad, du blir yrkesmässigt dödad, du har ingen framtid uttaget. Och du har heller ingen trovärdighet i samhället, utan du blir en paria för omgivningen. Folk kommer prata om det. Ja, där går han som är så här. Det här låter ju otroligt allvarligt. Och jag kan tänka mig att trycket man kan uppleva som visselblåsare kan vara lite olika beroende på vilket ämne du tar upp. Yeah. För vissa är det riktigt tufft, det vet vi. Vissa har ju blivit utsatta för enormt stora påtryckningar. Yeah, och för andra är det mindre. Men det är ändå ungefär samma steg de tar. Men jag tänker, kan du berätta vad det här karaktärsmord nämner du. Man karaktärsmördar någon. Yeah. Det är för många ett begrepp som, ja, men det är inte ändå sanning. Varför bryr sig? Yeah. Men du menar på att det här är högst verkligt. Ja, varför är det det? Kan du berätta det? Ja, absolut. Jag vill be dig om hjälp. Vi på Frihetsnytt, vi levererar nyheter och kvalitativa filmer 7 dagar i veckan. Vi lyfter fram frihetsfrågorna. Vi försöker ha en positiv nyhetsförmedling för att vi ska inge tro och hopp hos det svenska folket. Så att vi kan bekämpa finanseliten. Var med och hjälp oss med ett litet eller ett större bidrag så vi kan fortsätta med vår verksamhet och framförallt att vi kan växa och expandera så vi kan få tillbaka det Sverige vi en gång hade. Absolut. Alltså, vi människor behöver en karaktär för att ens få finnas, för att ens kunna skapa relationer med människor. Om den karaktären misskrediteras, förlöjligas och smutsas, då vill människor inte ha med det att göra. För människor blir rädda för dig. Du kommer heller inte kunna bli anställd. Du kommer inte få nya vänner. För om du har en etikett om att du har en dålig karaktär. Mm. Ett exempel, min vän Henning Witte. Mm. Han var väldigt framgångsrik affärsadvokat här i Sverige. Mm. Och han gjorde det typ misstaget av visselblåsa att hjälpa Estonias offer och anhöriga. Det totalt förstörde hans karriär, hans yrke, hans framtid. Han är totalt... Du nämner ju faktiskt flera exempel på den här filmen som berör mig mycket. Bland annat nämner du att du efter många år som snut, duktig snut dessutom, blev karaktärsmördad. Jävligt. Och när du gick till jobbet så beskrev du när du gick in där i korridoren hur arbetskollegor på något sätt ryggade tillbaka, pratade inte med det. Kan du beskriva den här känslan, hur det känns? Liksom? Det är en hemsk känsla. Människor som var mina vänner, mina bröder och systrar där ute på fältet som man verkligen behövde, de förändrades. De blev bleka i ansiktet, de började titta, de blev nervösa, precis som att jag vore farlig. Och det är ett exempel där som fick mig nästan att sluta polisen. Det var när jag gick i korridoren och passerade ett kafébord längs med korridoren. Och när jag passerade så blev det helt tyst. Folk tittade och tittade bort ifrån. Fruktansvärt obehaglig upplevelse. Det här är så hemskt. När du vet att du är oskyldig, du har gjort någonting bra, men du är inte värd någonting. Folk vänder en rygg, du betyder att du blir isolerad. Och det gör så ont igen. Och du nämner ju till och med här dina egna föräldrar. Det vill jag också fråga om. Du nämnde att till och med dina egna föräldrar som du älskar och som älskar dig. Mm. De
de börjar tro på det här. Ja. Och du beskriver också mekanismen bakom varför de börjar tro på det här. Kan du berätta om det? Varför tror de på det? På media? Ja visst. Jag vid rätt tillfälle kommer jag ihåg när jag besökte min mor på sitt arbete. Och sen hade hon hört igen om den här polisen i radio. Och så sa hon, ja nu pratar de så där igen. Och jag såg på henne att hon började liksom ge upp. Hon visste inte vilken väg hon skulle ta vägen. För menar hon är en del av samhället, men hon vill inte vara utanför samhället. Och det finns någon slags mekanism hos människor i att en karaktärsmördad person, en visselblåsare, kan nästan smitta. Ja, du nämner någonting här om att dina föräldrar och alla andra vi i samhället, eller flertalet, vi är på något sätt programmerade och tro på det våra ledare säger, och media är en del av våra ledarna. Yeah. Och vi lyssnar på dem. Och det kan till och med vara så att vi lyssnar mer på dem än vi lyssnar på någon som kanske vi är tillsammans med. Eller I det här fallet, så är det. Man lyssnar mer på media än man lyssnar på sitt eget barn. Flocktillhörigheten är väldigt, väldigt stark. Och tittar man på djurvärlden, ett djur som inte får vara med i flocken, den dör. Mm. Så allvarligt den är så den. Stark. Den är så allvarlig. Så vad en del flockdjur gör, de väljer ut den svaga, sen separerar den från flocken så att rovdjuren ska fokusera på den utstötte. Här tänker jag på en sak som du nämnde, och det var ju fruktansvärt tragiskt. Och nu var det länge sedan, men det spelar ju egentligen ingen roll. Du nämnde faktiskt att en kollega i något sammanhang blev uthängd. Mm. Och det slutade med att han hängde sig själv. Yeah. Vad var det som hände? Det här var inte en kollega, men det var en person inom rederiet, Visby-rederiet. Yeah. Det här pågick samtidigt som den här häxprocessen pågick hos mig. Mm-hmm. Och så jag fick ju känna av den här enorma kraften, det hatet, den här ensamheten, isoleringen. Mm-hmm. Och när det drabbade honom via medierna så tänkte jag så här, kommer han palla det här? Jag var ändå liksom ganska härdad i mitt polisyrke. Jag hade varit utsatt för förföljelser, hot och våld under många år. Jag bar vapen dygnet runt. Men den här mannen, han var en vd för Gotlandsbolaget, tror jag att det var. Och efter några dagar så hittade man honom hängd. För att folk hade vänt honom ryggen. Han var isolerad. Han hade inget värde kvar. Han var karaktärsmördad. Fruktansvärt. Och det var samtidigt så hände faktiskt samma sak med Laila Freivalds. Dåvarande justitieministern. Hon hade ju gjort ett inköp på en allmännytta och köpt en lägenhet då till gagn för hennes ekonomi. Och då när reportrarna började stå i trappen och ringa på hennes dörr, så såg jag vid ett tillfälle som sa, nej nu får det vara nog, sa hon. Då förstod jag, nu kommer hon avsäga sig jobbet, och så avgick hon. Intressant. Man kan säga att karaktärsmörda någon, det är att ta ifrån någon den personens bild av sig själv som man vill ge till andra, ta ifrån en person dess värdighet. Och det här är någonting som media har ägnat sig åt under lång tid, och det här är någonting ni hittar i filmen. Och gå gärna in och kommentera det här vi pratar om nu, för det vill du, Conny, har du sagt till mig här innan, och det tycker jag också är viktigt. Kommentera, för det här måste media sluta. Jag anser ju att många av våra journalister vi har idag i svensk media, de ska ställas inför rätta och få mycket långa fängelsestraff. För de har förstört många människors liv. Yeah. De har förstört många familjer, de har förstört många relationer. Mm. De har förstört människors, de har tagit ifrån dem deras värdighet helt enkelt. Yeah, men. Jag tänkte fortsätta lite här. Du pratar lite om att visselblåsare är lite av samhällets och mänsklighetens räddare. Yeah. Det är de som säger sanningen när alla håller tyst. Mm. Kan du berätta om varför de är så viktiga, och framförallt varför de är så viktiga idag? Ja. I dagens samhälle. Speciellt idag när vi blir allt mer PK kultur inriktade här i Sverige. Ja. Det finns bara en smal korridor där du får tycka, och därför är det så enormt viktigt också att man får som visselblåsare verkligen får stöd för när ett missförhållande finns. Någonting som pågår, ett brott som sker, en korruption som pågår. Om inte visselblåsarna, den här lilla procenten som har nästan blivit vaccinerad emot lögn i samhället, får agera och få stöd, och de blir tystare, så har vi ingen framtid. Då lever vi totalt i slaveri. Jag tänker lite så här att vi visselblåsare, vi måste hålla ihop. Jajamän. Och jag har ju själv blivit utsatt å det grövsta
av en tidning som heter Nya Dagbladet, som ägnar sig åt förtal fortfarande idag, men ganska intensivt i ett helt år, de anklagar mig. Jag är nämligen dömd för misshandel många år tillbaka, det är 20 år tillbaka i tiden nu. Ja, jag med. Och vi människor, vi gör fel ibland, vi gör saker vi ångrar djupt, ibland med inverkan av alkohol eller på annat sätt. Men vi måste få göra fel. Och vi måste, någon gång måste vi ha sonat det felet vi har gjort. Men den här tidningen, de hängde ut mig och förtalade mig och det grövsta. Och det där var väldigt, väldigt jobbigt. Väldigt, väldigt jobbigt, för de lät mig inte komma till tals. Jag fick inte komma in med någon genmäle. Och de använde den här expojournalistiken. De pratade om mig som sektledare. De pratade om mig som huvudmannen. De pratade om alla människor som höll med mig som sektmedlemmar. Alltså de använde den här retoriken som Expo använder, där man inte låter. Och jag tror det bästa vi kan göra, det är att vi som blir utsatta för det, att vi håller ihop och stöttar varandra. Jajamän. För jag tyckte det här var väldigt obehagligt. Men mitt i allt det här så kom det fram människor som du exempelvis. Och Lennart Mattekainen och andra sa, vi finns här. Det är lugnt. Vi vet vem du är. Och har du gjort något dumt, då tillhör du historien. Du definieras av vad du blir. Så jag tycker det här är väldigt viktigt. Men jag tänkte ändå gå in på en annan fråga. Den tredje sista frågan är, vad är det som gör att man blir en visselblåsare? För alla är inte visselblåsare. Jag menar, vissa säger att det kanske är högst en på 1000. En på 10 000 som vågar säga det, alla andra inte vågar, för de vågar inte ta konsekvenserna. Vad är det? Är det att de är speciellt modiga, eller är det att de inte kan hålla käften för att de helt enkelt kan inte låta bli? Vad är det för egenskap? Jag tror att mod måste man ju ha, men modet innebär ju inte att man inte känner rädsla. Nej. Jag tror att om man utgår från mig och från många andra, från dig till exempel, så är lögnen, korruptionen, missförhållande, det är för oss avskyvärt. Vi står inte ut med det. Och vi vet också vad det genererar. Om vi inte säger någonting, vilken värld det vi får. Så jag ser många gånger att om man inte säger något så blir det ännu värre. Men många andra som lever i rädsla, de tänker så här, men vad kommer det hända med mig? Så det är liksom perspektivskillnaden. Jag ser i det stora vad effekterna blir av att inte tala sanning. Medan den lilla rädda människan som lever i lögnen, de ser, vad kommer det här göra mig? Jag tror att det finns flera orsaker till att vissa blir visselblåsare. Jag tror att många kanske tänker att men det är en så modig person. Jag tycker inte själv att jag är modig. Många tycker jag är jättemodig, men det är jag inte. Jag har alltid varit, för det första, rädd. Men jag har ändå gått emot min rädsla. Men jag ser mig ändå inte som någon mästare i att gå emot mina rädslor. Men jag kan säga att jag aldrig kunnat palla med orättvisor. I skolan, när någon blev illa behandlad, då sa jag ifrån. Jag har själv behandlat människor illa, självklart. Men när jag såg det, då gick jag emellan. Jag kunde inte hålla truten. Och det här med att inte kunna hålla tyst. Ibland får jag kämpa fortfarande som vuxen nu. Att, säg inte det här. Du behöver inte säga det här. Det kommer bara bli tjafs. Det kan vara med ens respektive. Det kan vara med en kompis eller någonting annat. Jag kan inte hålla tyst. Jag kommer in på den sista frågan nu. Och det är faktiskt en fråga som jag upplever lite som en... Att du säger emot dig själv. Så nu ska du få reda ut hur det egentligen är. För på ett sätt så talar du om hur livsfarligt det är att vara visselblåsare. Jag förstår ju att inte det är det i samtliga fall. Men i många fall. Samtidigt säger du att du uppmanar folk. Och säger till och med att det är deras moraliska plikt att vara visselblåsare. Hur går det ihop att du uppmanar dem till det? Samtidigt som du säger att det är livsfarligt. Samtidigt som du säger att du själv drog det tillbaka när det blev jobbigt. I samband med att polisen sa att nu ska du nog passa det. Kan du få ihop den ekvationen för mig och för lyssnarna? Ja, ju fler visselblåsare vi blir, ju säkrare blir det för visselblåsarna. Ja. För ensam är inte stark. Så därför uppmanar jag att fler måste rapportera och göra det till normalitet. Att ha en drivkraft och förstå att detta är viktigt. Så det är det första. Och sen det andra är, när man är visselblåsare så måste man förstå processerna. Som jag berättade lite kort här, att det börjar med karaktärsmord, sen blir det mer och mer tuffare och mer hotfullare. Så att man kan liksom bromsa upp, att inte pusha för långt. För pushar man för långt, då blir det riktigt farligt. Och i boken nämner jag flera olika händelser, Lisa Holmfallet till exempel, det här med att försvara de vilda djuren mot tjuvjakt. På
börjar man pusha lite för. Men är det inte precis det man ska göra, tänker jag? Eller att vissa är offer. Mm. Alltså, och då är det inte offer i negativ bemärkelse, utan offer i positiv bemärkelse. Att vi kan sitta här idag beror på att människor har offrat sitt liv för oss. Offrat det. Sitt liv för det fria ordet. Yeah. Och de tog den smällen och kanske också offrade sitt liv för vår skull. Jajamän. Och att vi istället ska säga till er som sitter där och lyssnar nu på mig och Conny. Mm. Är du en visselblåsare? Gör din plikt. Mm. Offra. Var beredd att offra allt om det är någonting du verkligen tror på. Yeah. Var beredd att... Jag sa till mig själv tidigt, spelar ingen roll. Nej. Jag är beredd att offra mitt liv i 100 fall av 100 för mitt land. Mm. För vi ska rädda Sverige, punkt slut. Och vi ska ställa de här, jag kallar dem nu för landsförrädare, det är ett hårt ord, men jag kallar dem för landsförrädare. Vi ska ställa dem inför rätta för att de har försökt att ta vår demokrati, vår yttrandefrihet. De har tagit sanningen ifrån oss. De har ljugit för oss. Yeah. Och på något sätt, vi behöver människor som mig och dig och andra som är beredda att göra ett stort offer. För du pratar ju om Jesus. Och vad gjorde inte han det största offret? Jajamän. Han gav sitt liv för oss. Och han uppmanade sina lärjungar att göra samma sak. Och de offra dog. Allt. Du pratade om Johannes Paulus, eller vad heter han? Han den största utav. Som trots att de stod och sa... Bara du liksom böjer av här så kommer du få behålla livet. Nej, sa han. De piskade honom, de stenade honom. Ja. De satte honom i fängelse men han fortsatte att stå upp för sanningen. Han kunde inte förneka sanningen. Mm. Ja, men det jag också vill säga är att vi kan utveckla en street smarthet så att säga. Så att vi blir också uthålliga. För i början var jag väldigt mycket så här, jag sparkade in dörrar ensam. Och sen märkte jag att det är ingen som följer efter mig. Och då var det jag som blev personligen drabbad. Idag så ser jag upp att jag backar upp lite grann. Och sen sparkar jag in dörren. Ja, smart sagt. Och många gånger så inspirerar jag människor. Okej, nu är det din tur att sparka in dörren. Någonting som vi lärde oss som poliser det var att se till att inte samma polis anmäler hela tiden. Utan sprid liksom trycket på flera poliser. Jag förstår. Lite taktisk. Ja. Med det sagt så uppmanar jag er som har tittat på mig och Conny nu att gå in och titta på den här fantastiska filmen som ligger här nedan. Och sen en annan sak som jag vill avsluta med nu, Conny. Den här boken, den har jag läst. Jag har inte läst den bara en gång utan två gånger. Den heter En svensk indian och är skriven av Conny. Och den handlar egentligen om, det är flera delar. Det är ditt liv som polis. Mm. Det är ditt liv som spårare. Det är en teknik man använder för att spåra saker. Det kan vara brottslingar och annat. Yeah. Men den handlar också om lite andra saker. Mm. Och det här är en fruktansvärt spännande, personlig berättelse. Beställ den här boken. Och inte bara för att den är helt fantastisk, för jag tycker den är jättebra, och det menar jag verkligen. Mm. Den här sträckläste jag. Utan också för att stötta Conny. Conny är en av de mest kärleksfulla, idealistiska, fantastiska människor jag känner. Du är bara kärlek, hela du. Och det är inte ofta man stöter på det. Du är väldigt osjälvisk. Och att det minsta vi kan göra, det är att stötta Conny med och köpa den här böcken. Gärna flera. Och du kommer inte ångra det heller. Den här är... Han berättar om flera kända fall. Bland annat när den här kustjägaren, attackdykan och vad han nu var. När han var kustjägare och fallskärmsjägare. Mm. Han hittades i skogen ute i... I vad var området hette nu igen? Ute i Tyresta park. Mm, precis. Där han med huvudet bortsprängt. Mm. Och där var då du involverad som spårare. Jajamän. Berättar om grejer som jag inte har någon aning om. Det står inte just där, men det står om Lisa Holmfallet. Ja, och det står om Lisa Holmfallet. Mm. Och där du också var inblandad. Mm. Otroligt intressant. Mm. Och flera andra grejer. Så beställ den här boken. Den är väldigt billig. Och gör det på vår hemsida. Och med det sagt så vill jag tacka er lyssnare att ni var med. Och kommentera gärna efteråt. Och Conny, tack för att du finns och att du är en sån fantastisk människa. Detsamma, broder. Tack så mycket. Tack.